Oh shit, alltså, det går ju. Jag typ skadas helt random. Oh shit. Jag menar att jag ska vara, det laggat längre för mig. Så. Men då kan du skriva vad IP-n är. Nej, den är ju laggat tror jag. Det är bara chatta 1 minut och 48 säger kvar. Alltså kan du skriva IP-n? Jag kan titta vad IP-n är. IP-n är, vänta, B5 på King. Ja, B5 äntligen. Varför flyger han inte pusk eller? Kom igen. Alltså det kommer ta 5 minuter innan Halloween. Ja. Ja, det här grodan, ser mig. Nej, det är inte ens inne på servern. Jo, det är. Jag har ingen mat. Jag kommer inte dö. Du ser framför mig för mig. Jag ska döda dig. Nej! Jag ser mig. Ja, jag ser dig. Det går. Nej, jag är här bakom dig. Du sprang bort dit. Där är du. Det här är jag. Ja, ser mig nu. Om jag har ingen svärd. Jag har ingenting, jag bara ett kompass. Men det är som hackar sig andra borta i luften där. Och jag är viper. På kompassen. Aj! Det är någon som slår mig. Jag vet, nu har jag slår mig. Du kommer efter. Om du slår mig, Sara, då kommer jag efter. Sara, 5 minuter efter. Men jag kan inte stå trä. Oj. Jag slog den med handen en gång. Jaha, titta. 4 mig kvar. Eller 3 som är. Vi behöver bara döda en till. Vart är han då? Jag ska leta efter honom. Men varför kan inte ta 3 trä? Vänta, nej, grodan, gå inte. Jo, men jag letar efter honom. Nej, det gör inte. Jo, det gör det. Jag kan inte stå trä, jag har ingenting. Jag är viper. Men alltså, det är därför de här serverna har tagit några konstigt med som verkar sönder. Men grodan, gå döda alla. Gå döda alla, så ser vi inte här. Det laggar piss, jag kan inte göra någonting. Det är bara 2 stycken kvar i gamet. Jag gick typ ut ur världen. Jag med. Ja, du med. Jag typ gick ut ur världen. Han är typ good girl Halo. Eller något konstigt sånt. Du var fick vi vinna förra. Jag kände att hon är inne här, då vann vi också. Alltså, nu är det typ att jag fastnar i sten. Jo, nej! Nu ska jag ha ett trä. Jag har ett trä. Har du ett träsvärd? Ja, ett till mig, ja. Jaha, kan du fixa ett? Jag bygger fast i sten. Jag skickar god död. Alltså, jag liksom... Jag tappade livet från dem. Det är bara en kvar, det är bara en kvar. Vem? Jag vet inte. Är det jag? Nej, good girl. Och du. Ja, jag kan ge ett träsvärd. Jag har ett träsvärd. Ja, allt jag har gått och lagt ner på har jag inte funnit ett träsvärd. Alltså det pointar bara på dig, jag vet att det ska liksom gå på andra. Gud, det går inte. Grodan, det pointar på dig, men alltså god girl Halo. Jo, det är god, eller det är goodbye Halo kanske. Han är svag och berg. Han är här. Och jag kan äta sån här ruttet kött. Ja, det kan jag också. God girl Halo. God girl Halo. Tjäla. Grodan, du lagar ingenting för mig nu. Nej, inte mig heller. Fast jag kan inte hugga vuxen då. Kommer du? Vi ska ta honom. Ja, han är fett lätt att ta ut. Ja, det är för att han är kanske dålig. Men herregud, vad lång tid det blev. Nej, ta inte. Men jag är framför dig. Ja, men alltså jag måste hugga den här. Jag måste skjuta. Jag är grugg inte. Du ser ledsen ut. Kommer du? Jag måste äta en sån här fortsätt eller vad. Skit i det. Jag dör. Varför? Är han dålig? Nej. Nej, men alltså jag får vinna då. Nej, du får vinna förra. Nej. Allvarligt. Jag filmar. Jag vet ett lag så båda får vinna. Men nej, det vill inte jag göra. Varför? Vi kör fair fight. Nej, alltså grodan, du får vinna förra. Det är lågt att man slösar tid bara för att komma tvåa. Vem kommer tvåa? Ja, det... Du ser mig. Jag har faktiskt schysst att lätta. Jag är stan. Men du måste döda mig. Nej, inte nu. Varför? Men det är en play kvar. Nej, det är det inte. Han har dött. Ska jag stå lätta då? Och vi ska lätta. Ja, så. Nu vann du. Nej. Jo. Vad är IPn? Slash IPn. Jag vet inte. Det står B5 tror jag det var. Ja, det står min kompass point of day. Nej. Jo. Min kompass point of day. Jag har lättat ut. Fast du gjorde sin grej. Nej. Han är fortfarande kvar. Nej. Jag har vunnit. Jag har vunnit. Ja, det kommer bara chilla lite va. Så. Ja, hallå. Den har det. Men jag kommer inte upp på... Men bara lätta så har du en win. Nej, kanske inte. Jag loggar in på en egen. Jag ska vinna en egen. Ska jag köra solo? Ja, jag vann det förut vet du.